Hej och välkommen till East Capital Groups månadswebinar. Vi räknar in 16 februari, fredag. Idag ska vi fördjupa oss i de ekonomiska trenderna och förutsättningarna som kommer att prägla det här året. Till min hjälp för det kommer jag ha Anders Borg, vår seniora advisor på bolaget, och Peter van Bellkom som är ansvarig för förvaltningen på Espiria-fonderna. Vi ska kolla lite grann på de främsta faktorerna som påverkar det globala ekonomiska landskapet. Vi ska också analysera USA och EU, både inflation, ränta och arbetsmarknaden, och titta lite grann på hur tillväxtprognoserna ser ut. Vi ska gå igenom vårt huvudscenario. Och Anders, välkommen hit till studion. Tack så mycket. Allting bra? Mycket bra. Härligt. Ja, jag tänkte vi skulle börja med att inleda den här sändningen med vårt huvudscenario. Vi pratade lite grann om huvudscenariot förra gången i januari. Och var står vi någonstans i? Vi pratar lite grann om tillväxten förväntas vara måttlig i USA, Europa, DAC-länderna och nordiska länderna något lägre. Inflationen närmar sig de här centralbanksmålen. Vi kanske pratar om inom 12-24 månader det kommer till hand. Hur ser håller vårt huvudscenario fortfarande? Ja, det får man nog säga att huvudscenariot är ju att vi har en rätt så medioker tillväxt under 2024. Det är en gradvis läkning av världsekonomin. USA befinner sig ju i ett starkare läge än Europa med mycket bra siffror både under tredje och fjärde kvartalet. Vi ser att konsumenterna finns där, vi ser att industrin blir mer optimistisk. Problemet är ju att Nordeuropa på grund av de problem som Tyskland har med energiförsörjningen, med ökad konkurrens från Kina på elbilsmarknaden och dessutom den här tendensen att vi har en geopolitisk risk kring Kina som gör att industrin ändrar sina produktionskedjor. Där ligger ju Tyskland lite besvärligt till. Till det kommer att även Storbritannien då på grund av det här Brexit-beslutet har en besvärlig kombination av låg tillväxt, hög inflation och höga löneökningar. Så för Norden är det lite grann så att våra viktigaste handelspartner Storbritannien och Tyskland har lite bekymmer. Och här hemma så har vi ju sen också ett problem med att hushållen är rätt så skuldsatta. Så att Nordeuropa ser lite tyngre ut, men globalt har vi nog ändå 3% tillväxt i USA. Kina och Asien leder och Europa får man ju säga, lite mjukare. Ska vi gå vidare i husen när det gäller riskerna som vi ser där? Ja, jag tycker nog riskerna är väsentligt bättre än vad de var i början av 2023. Då var vi oroliga för att Feds räntehöjningar skulle leda till en recession. Det har inte hänt utan USA har hållit i sig. Vi var också oroliga för att inflationen skulle bita sig fast. Så vi skulle få låg tillväxt och hög inflation. Det kan vi nu konstatera att det har vi inte. Det är trögt i Europa, men globalt är inflationen tillbaka på ungefär 2%. Så mycket av de här tillfälliga effekterna som följde efter covid, stimulanser och det här kosläppet när konsumenterna kom tillbaka, de är ju ur systemet. Utan i de allra flesta länder i världen är inflationen på väg ner. IMF räknar med att 80% av världsekonomin ser fallande inflation. Så på det sättet är ju då 2024 ett väsentligt bättre år än 2023. Vi ska också berätta att Michael Barr sa i onsdags här att under sitt tal då, inflationssiffran i USA, att den påminner om att det kan vara en krokig väg innan vi når inflationsmålet. Ser han andra risker tror du, eller ser han något annat som inte vi vet? Nej, jag tror helt enkelt att Fed räknar med att inflationen är på väg ner och att de därmed ser att de har möjligheter att börja sänka räntan någonstans här, låt oss säga framåt senvåren, början av sommaren. Och sen har ju Fed, givet att arbetsmarknaden fortfarande är rätt så stark, inte så stor brådska. För att amerikanska ekonomi ser vi inflationen går ner, men vi ser också att tillväxten är rätt så stark. Så att de kommer sänka kanske någonstans runt 75-100 punkter i år och kanske ungefär lika mycket nästa år. Så vi är inne i en period på 1 eller 2 år av räntesänkningar. Sen kanske de börjar i maj eller juni eller juli, det återstår att se. Men vi kan vara relativt trygga med att Fed kommer att sänka räntan och att det är en längre period av räntesänkningar vi har framför oss. Du nämnde arbetsmarknaden här i USA. Vi fick ju in en datapunkt att de nyansökningar för arbetslöshetsunderstöd i USA sjönk med 8,000, så nu är det 212,000. Och nästa vecka så får vi lite statistik från arbetslösheten i USA. Så det visar ju att den är ju ändå under kontroll på något sätt.
Ja, vi fick ju en stark sysselsättningstillväxt på över 300 000 och en arbetslöshet som låg kvar då under 4. Mm. Tyvärr var det väl lite också så att löneökningstakten accelererade lite grann och det är ju ett bekymmer. Men då ska man också komma ihåg att vi under både Q3 och Q4 har haft väldigt stark produktivitetsökning i USA. Mm. Så USA har ju en större förmåga att bära löneökningar än Europa. Och man ska ju ändå notera att nu när lönerna i USA stiger snabbare än inflationen så börjar ju också hushållens köpkraft att förstärkas. Mm. Om vi vänder oss lite grann mot euroområdet och EU och Christine Lagarde. Och vi börjar med inflation och räntetrycket och hur det ser ut. Vad är din bedömning kring inflationen och räntan just nu? Just nu är ju faktiskt inflationen i Europa lite lägre än i USA. Och det beror ju bland annat på att tillväxten i Europa är väldigt måttlig. Vi hade ju stagnation i Tyskland under fjärde kvartalet. Vi har lite starkare tillväxt i södra Europa, men tysk industriproduktion faller, aktivitetsnivån är låg, så att på det sättet är ju det ett betydligt större behov av räntesänkningar i Europa än i USA eftersom aktiviteten är så låg. Så att jag tror vi ska räkna med att även ECB kommer sänka. Det som bekymrar ECB är ju såklart att löneökningstakten i Europa och produktiviteten är mer problematiskt ur prisstabilitetssynvinkel än läget i USA. Men den här låga aktiviteten gör att ECB, även de någon gång under senvåren före sommaren, kommer börja sänka och sen fortsätta sänka räntorna både i år och nästa år. Mm. Ja, precis. Och Lagarde sa ju det också att hon vill behålla räntorna lite grann under den här perioden, under den här nivån, under tillräckligt lång tid för att säkerställa att inflationen når sitt mål i rätt tid, säger hon. Men vår bedömning är ändå att senvåren, hösten. Ja, därför att utsikterna för Europa är ju att på 12-24 månader så kommer inflationen ner till ungefär den nivå på någonstans runt 2% som ECB siktar på. Och det är klart att trycket på ECB att agera när aktiviteten är så låg är ju större. Mm. Du som har suttit i Riksbanken många år tidigare, Christine Lagarde säger att hon ska prioritera en datadriven approach. Är det något nytt eller varför kommenterar tror du? Är det någon ny faktor som man använder? Eller? Nej, det är ju så centralbanker jobbar. Man får in ny data, framförallt är det ju då arbetslöshet och inflation som man tittar på. Och så vill man ju att den ska komma in i närheten av prognoserna, ännu bättre om den kommer in lägre än prognoserna. Och sen uppdaterar man det. Och det är klart att inför varje nytt ECB-möte så gör ekonomerna en bred genomgång av vad som har kommit och så stämmer man av mot prognosbilden. Så att vi hade ju en period här under hösten när inflationen gång efter annan kom in lägre än väntat. Och det är klart att det påskyndar ECBs agerande före mötet i maj har vi ju då 2 ytterligare inflationsrapporter och 2 ytterligare arbetsmarknadsrapporter. Så vi får titta på dem precis på samma sätt som ECB och Fed och Riksbanken gör. Och sen får vi se när det är dags för dem att börja agera. Mm. Apropå rapporter, det släpptes en rapport där Europeiska kommissionen släppte i torsdags. Winter Interim Prognos som den heter. Vad kan vi säga om den, om tillväxten? Det är ju den bild vi har att tillväxten i Europa är besvärligt svag. Och man ska ju komma ihåg att de här chockerna som Tyskland har råkat ut för med gasen, bilkonkurrensen från Kina och den här kinesiska de-riskingen. Det är ju strukturella chocker till tysk tillväxt. Så att det betyder ju att även vid den här låga tillväxten så blir det inte så att pristrycket i Tyskland avtar så där väldigt mycket. Så att vi får nog räkna med att det tar tyskarna någonstans mellan 2-5 år att ta sig igenom det här. Mm. Om vi går över lite grann på marknaden och så. Sista jag fick in här nu på morgonen. Vi tittar på aktier något högre, räntor något högre, US-dollarn lite starkare, oljan kostar, räntdollarn 82,7. 10-åringen i USA 4,25. Vad ger det för signaler till dig? Ja, nu kommer Peter van Berlekom som är en riktigt skarp aktieanalytiker alldeles strax att ge lite mer kommentarer. Men jag tycker nog att det att aktiemarknaden är så stark, det beror ju på att vi har tagit bort en hel del av de här riskerna för recession och stagflation. Vi vet att aktiemarknaden brukar reagera positivt när centralbankerna väl börjar sänka.
Och för den amerikanska börsen så är det ju också en kvalitetsfaktor. Vi ser ju att det är mer tillväxten än räntenedgången som driver de här fina kvartalsrapporterna vi har sett under fjärde kvartalet. Så att Peter kommer nog belysa det ytterligare, men jag tycker nog att vi har ett år där aktiemarknaden kommer att få stöd från centralbankerna. Och hittills har ju bolagen varit rätt duktiga på att både komma in på förväntningar och att komma in bättre än förväntningar. Till sist, jag tänkte för alla er som tittar här, är det något tips som vi ska säga till våra investerare när det gäller vilka, finns det några saker som de behöver tänka på i den här konjunkturen som vi har nu eller klimatet? Det viktigaste är ju alltid att man investerar i aktiemarknaden med ett långsiktigt perspektiv, att man inte håller på att hoppa in och hoppa ut, utan att man sprider riskerna och har en välbalanserad portfölj och fortsätter investera i aktier för långsiktigt sparande. Mm. Bra, tack så mycket. Tack så mycket. Trevlig helg för dig. Trevlig helg. Vi ses. Ja, hoppas att det var en rejäl analys av Anders och nästa gäst är Peter Van Berlekom. Så välkommen Peter. Tack Marcus. Tack. Ja, vi pratade sist lite grann om bolagen och marknaden och så vidare. Men jag tänkte att vi skulle inleda idag. Att vi ska med en bred pensel, hur har året börjat för er och ditt team på Inspira? Ja, om vi tittar på våra fonder så har det ju varit över förväntan. Ja. Men då är den kanske viktigaste faktorn är ju ändå att kronan efter att ha varit extremt stark i slutet av förra året har försvagats både mot euron och dollarn. Och det är klart det slår igenom eftersom mycket av exponeringen är i utländska marknader, så har ju en liten extra skjuts till fonderna. Mm. Om vi går in på våra Inspira-fonder då, vad skulle du vilja kommentera just där mer specifikt? Ja, man kan se det lite i grupper. Blandfonderna har ju levererat precis som vi har hoppats på. Mm. Det vill säga att starka börser, kanske lite för starka, hjälpt av kronan då. Mm. Men även räntedelen och nordiska obligationer har ju gått bra. Och då, det ska ju egentligen gå linjärt under året och ge en god avkastning på 7-8%. Mm. Så det har stämt. Så att där ligger vi på spåret. När det gäller aktiefonderna så den globala, ja den har ju gått mycket bra och väldigt hjälpt av den här teknologiexponeringen och särskilt i USA. För det är ju den megatrenden som förhärskar nu. Kommer väl tillbaka lite till värderingen på den typen av bolag, men det har ju hjälpt. Mm. När det gäller vår hållbarhetsfond så har den också gått hyggligt bra, men den har ju inte hängt med riktigt på samma sätt eftersom den har lägre inom teknologiområdet, men en god stabilitet där. Och så slutligen den nordiska företagsobligationsfonden, ja den är upp någon dryg procent och det är ungefär så de ska bete sig, så att på så sätt är vi ju ska säga glada men inte nöjda. Mm. Vi kan också säga det till eller tittare, Inspira och blandfonderna, de heter Inspira 30, 60 och 90. Exakt. Bra. När det gäller, det finns nämligen en vd-undersökning, vi går in på bolagen lite grann. Ja. Det finns en vd-undersökning som har kommit ut där man intervjuar en massa olika vd för olika bolag på svenska börsen. Och där man som vd då får svara på om man tror att sin nuvarande affärsmodell håller i sig i den nya konjunkturen och ändrade klimatet som vi har, företagsklimatet. Och då är 45% av alla vd som har svarat på den här enkäten menar på att man kan inte behålla sin nuvarande affärsmodell närmaste 10 åren, för då kommer man tappa konkurrenskraft. Och det är lite grann vi pratade om förra gången, att se över sina affärsmodeller, titta på andra kanske marknader, kundsegmentet, kundpreferenser och så vidare. Har du någon kommentar kring det där? Nej, men jag brukar ju säga att företagen leder ju utvecklingen. De inväntar ju inte när det gäller nearshoring eller outsourcing eller vad den är. Så de leder ju den utvecklingen. Så jag är inte så förvånad, och det är klart 10 år är en ganska lång tid, men om man tittar på hur året har börjat så har ju stora bolag har ju svårt att växa snabbare än marknaden, och som Anders är inne på, vi är inne i en lugnare fas i ekonomin, särskilt i Europa. Mm. Så att
bolagen måste jobba med egna åtgärder. De kan inte hoppas på att det ska bli någon boom igen. Mm. Så det är väl nyckeln. Mm. Men visst, det är många rörliga bitar här när man är försiktigare med handel med Kina till exempel. Finns det nya marknader? Mm. Men det är ju innovation och teknologiutveckling. Det driver ju väldigt många branscher. Mm. Och det ser vi ju också i våra bolag. Man ska säga att ja, det är AI och det är tech och det är en sektor. Men egentligen, det går ju igenom hela industrisegmentet med... ja, allt från robotics, automation etc. Och klart in på finansområdet med ny teknik också. Så, så att det speglar ju hela samhället. Och det är ju därför börsen också är ganska motståndskraftig och går ganska bra. Vi ska hoppa vidare till de här Magnificent Seven. Ja. För er som inte känner till, det är Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, Meta, Nvidia och Tesla. Det står rätt mycket om de här sju bolagen, de här aktierna i debatten så att säga. Och då tänkte jag så här nämna det som jag har fått in här nu på morgon. Apple har ju släppt för 2 veckor sedan i USA någon fantastisk high-tech headset som de har släppt. Och det visar sig faktiskt att ett av våra bolag som vi satsar på i en av våra skärfonder har ju en stor processor där. Det är Qualcomm. Ja. Så, och sen tänkte jag också nämna Microsoft som har meddelat igår att man planerar investera 3,3 miljarder euro eller euro i Tyskland. Och det föranledde att Olaf Scholz besökte företaget. Vi pratar om de här 7 stora bolagen som liksom leder vägen just nu inom teknik. Vad ser du där? Kommer det ytterligare liksom i framkant de här nya innovationsprodukterna? Ja, men det är ju ett begrepp, de här 7 ja. Bolagen, och den som är kanske lite udda i det här är väl egentligen Tesla med elbilar, så det är en annan typ av marknad. Men om man tittar på resultaten de har åstadkommit, de är ju stora av en anledning, och det har jag säkert nämnt förut, och så har de gått fantastiskt bra, och det beror på att de växer så pass bra. Mm. De infiltrerar egentligen hela vårt samhälle inom olika områden. Och om man då är lite fundamental och vill lite säga ändå lite på värdering, så kan man ju säga, ja, de växer så pass bra med, och den höga värderingen som det ser ut nu, den är motiverad. Mm. Så givet vad vi vet om tillväxten så är det inte övervärderade aktier i allmänhet, så kan man tycka att den ena är... för hög risk eller för lite bubbeltendenser, men i genomsnitt så är det bra bolag med en välförtjänt hög värdering. Och sen sprider sig vidare, du nämnde Qualcomm, du är i samma segment delvis, har vi Broadcom, det finns ett antal stora bolag, och de är ju väldigt USA-tunga de här, som växer snabbt och har en hög värdering, och det kommer de fortsätta göra. Jag tänkte bara för tittarna, Qualcomm, ska vi ta lite kort vad det är för bolag, vad de pysslar med? Ja, men det är ju datachips till mobilitet och mobiler och i bilar. De köpte ju svenska Veoneer för ett par år sedan. Mm. Så, självkörande bilar så småningom och alla mobiler. Och mobiltelefoncykeln, den har ju varit väldigt... under press i ett par år, men nu har det vänt. Så vi behöver byta ut våra... mobiler, särskilt mot bakgrund av att AI kommer och man behöver den typen av funktionalitet även när man är mobil. Så det driver en ny cykel där, och då gynnas den typen av bolag. Du deltog i ett morgonmöte igår här i Risk Capital Group. Kan du berätta lite, vad var det mer som du nämnde där? Ja, det är väl att de bolag, om man tittar lite på hela rapportsäsongen, att de som har haft det svårt innan, en del konsumentvarubolag, en del mogna bolag, ja, de fortsätter ha det ganska tufft in i det här året, och då jobbar de med interna åtgärder helt enkelt för att återupprätta någon lönsamhet eller förbättra den. Mm. Och de bolag som är
hårt skuldsatta. De har ju haft det väldigt tufft. Det finns ett par svenska exempel och då blir det en svag utveckling. Tyvärr får man väl säga. Nu tittar vi bredare och försöker undvika den typen av bolag. Men det är väl den generella och gamla vinnare fortsätter att vara vinnare. Mm. Sen finns det en del underskattade bra bolag som har gjort lite comeback här i början av året. Volvo Cars är väl en så att säga, för att det är ett stort bolag och de har hyggligt goda utsikter och en väldigt lågt värderad aktie, så att det kan svänga runt ganska snabbt också. Men det är just de balanspunkterna vi jobbar med egentligen från dag till dag. Precis, det är bra summering att du avslutar med balanspunkter. Det är kvalitativa bolag, kvalitetsbolag, balanspunkter, bra kassaflöde och en bra tillväxtprognos egentligen. Och när det gäller kassaflöden, och inte minst när det gäller våra räntebärande placeringar i nordiska krediter. För den problematik man har sett i så att säga, en svaga ekonomin, det gör ju att det finns många medelstora mindre bolag och även en del större. De behöver refinansiera sig, behöver ta upp lån på kapitalmarknaden och betala lite mer. Och då vill vi gärna att de bolagen har en solid affärsmodell, oavsett om de är stora eller små, och just goda kassaflöden. Så det bär bortom aktiemarknaden som just nu har varit väldigt driven av lägre räntor. Men så småningom bör man ju titta på normaliserade vinster in i nästa år. Och det kan man göra nu när vi ser att det är en svagare konjunktur, men det är ändå en soft landing, så att det finns en större säkerhet och förtroende på lite längre sikt, och då behöver man inte vara så orolig heller. Nej. Tack så mycket Peter för din analys, och jag hoppas att du kommer tillbaka nästa månad, ska vi köra igen. Bra, tack så mycket för den ni har tittat. Nästa vecka så har vi lite data som kommer. Vi har statistik från USA när det gäller nya arbetslösa. Vi har lite också inflation, alltså kärninflation i USA, i Tyskland. Vi har Sveriges inflationssiffror kommer. Och sen så har vi lite Fed och lite olika tal från olika representanter från Fed som kommer nästa vecka. Men jag tackar så mycket för den här fredagssändningen och önskar en trevlig helg. Tack!